Men alltså förstå att rida på en sån här. Inte kan det här vara jättebekvämt. Ja, det här är en klövjesadel från 1775. Tillverkad av Johan Johansson i Norrlångträskby. Ett av de tidigare intagna föremålen i våra samlingar. Den här mannen, han tillhörde en släkt som många nog känner till, som senare tog sig namnet Långström. Så han hade en brorson som blev urmakare och gjorde det stora uret till landskyrkan. Hans Långström, det sades att han var synsk. Han kunde bland annat hitta försvunna barn, så han brukar hjälpa till med det. Men han ska också ha gjort ett ur, ett evighetsur som då aldrig skulle stanna. Men sen kom han själv fram till att det här var ju djävulens verk. Så han slängde det uret i träsket i Norrlångträsk. Släkten var sedan urmakare i 3 generationer ungefär, och därefter så blev de snickare. Och de verkar ju ha haft en viss fallenhet för detta. Det finns väldigt mycket karvsnitt gjorda i den här sadeln. Så man kan läsa längs kanten. Här står det. Giv lök och Gud till all god verk. Befria mig det och kraften stärk. Här uppe kan man se hans namn. Och byn. Även på baksidan finns det mycket inskriptioner. Efter Kristi födelse 1775, den 18 augusti. Johan Långström i Norrlångträsk i Skellefte socken, Västerbottens län.